dessutom så har ju SAS rapporterat. Martin, hur gick det för flygbolaget? Ja, det var mycket blandade signaler i den rapporten. Det ser ju betydligt sämre ut än analytikerna hade trott på rörelseresultatet. Men samtidigt är det en engångspost. Justerar man för den så var det faktiskt lite bättre än väntat då i deras fjärde kvartal. Sen flaggar de för ganska mycket nya besparingar. De höjer besparingarna framåt från 0,8 miljarder till 1,5. Och intressant också att de signalerar att det skulle kunna bli att de upprättar en bas utanför Skandinavien. Där man har de anställda baserade. Och det är ju någonting som SAS, till skillnad mot många av lågprisbolagen, inte har velat göra tidigare. Utan man har velat ha den skandinaviska modellen men försöka pressa allt annat så gott det går. Men det verkar som att de får ge upp den tanken. Se vad facken säger om det. Det kanske är ett sätt att förhandla med facken också. Att visa att vi är faktiskt beredda att gå längre än vi har sagt tidigare. Men det får vi se. Vi har med oss Joakim Bornold också. God morgon, Joakim. Du tycker att hela flygbranschen är i behov av konsolidering. Berätta hur du tänker. Ja, men så är det. Och det här resultatet visar ju behovet av det. Och det här är inget bra resultat. SAS måste tjäna mycket mer pengar än marknad där man har en hög kabinfaktor och låga kostnader i form av bränsle. Så att, nej, det här funkar ju inte. Och det är tydligt också att den amerikanska marknaden, där har vi bara fyra stora bolag kvar och de tjänar faktiskt pengar. Så att, nej, den europeiska flygmarknaden, den är ett stort behov av konsolidering och tyvärr ser inte det ut att hända. Igår kom ju nyheten då att Ryanair och Norwegian eventuellt planerar ett samarbete när det gäller då så kallad feeding av passagerare. Tror du att det pressar SAS ännu mer? Ja, det tror jag. Och SAS verkar riktigt pressade nu och det förstår jag. Det är risk för hårdlandning i SAS om inte med besparingarna går igenom. Och det kommer bli ett turbulent år därför att lyfta ut verksamhet utanför Skandinavien, det är minst sagt kontroversiellt, framförallt internt.